allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gumsson. Jag hoppas att ni har en alldeles underbar helg, haft en underbar sommar och bara fortsätter trevligt på sommaren. För augusti, det är min favoritmånad på sommaren. För att ja, det är så jäkla chill och nice på kvällarna, det är så fina kvällar. Även om det inte är lika ljust så är de väldigt, väldigt varma. Jag sitter fortfarande och spelar Weekend League i augusti. Jag har inte gjort det här tidigare, det kan jag säga, men jag kommer att göra det nu. Jag kommer inte spela klart matcherna, jag ska vara tydlig med att göra det. Jag tycker att just nu så tycker jag det bara är kul att bara bygga lite olika lag. Så jag kanske bara spela 10 matcher med dem. Alltså, förstår ni? Det räcker där. Men i alla fall, senaste veckan så spelade jag med Judas lag, jag spelade till guldet. Jag orkade inte spela mer sen. Den här gången så fick ni välja i streamen under veckan att jag skulle spela med det mest lojala laget. Och det mest lojala laget, ja, alltså det är så svårt, för det är en bedömningsfråga. Tar man Juventus lag och säger, ja men här spelar det Juventus, man kan ta honom. Men det här är lite en bedömningsfråga och ja, vi tar en titt på laget som jag tänker presentera. Till att börja med så vill jag säga, jag bryr inte om avbytarna, jag har bara satt in dem här bara för att ha någonting på bänken så att säga. Bryr inte om dem. I mål så ska vi inte ha Donnarumma egentligen. Jag kommer in Yashin där. Och Yashin, han blev faktiskt utnämnd till den bästa målvakten på hela 1900-talet. Så att det ska bli intressant att använda honom. Många säger att han suger. Jag vet inte riktigt vad jag tycker. Jag har inte mött honom, jag har inte testat honom i någonting i princip. Så att vi får se lite hur det blir. Men han är ju lite kort vad jag vet. Och vi får se hur det blir helt enkelt med honom. Men vi har i alla fall ett eminent Milan mittbackspar med Maldini som jag använt i mitt vanliga lag. Maldini är väldigt, väldigt skön på spel. Väldigt, väldigt skön att använda. Han har faktiskt inte ens gjort mål för min klubben. Trots sina 462 matcher och 3 assist så har han inte gjort målen. Han har inte hamnat i någon sån situation. För han går inte upp på hörner och på hörner så slår man den till någon annan. En 86 lång, medelhög, fantastiska stats. Maldini är en av mina absoluta favoritspelare på FIFA 19. Han var säkert ännu bättre på typ 17 och 18. Om han ens fanns på 17. Ja, jag vet inte, jag spelade inte Xbox. Jag har ingen aning om de här gamla legenderna. Sen har vi Franco Baresi som är en spelare som jag tycker är väldigt, väldigt underskattad. Jag gjorde hans SPC tidigare i vintras för att ha en billig ikon att kunna slänga in i någon ja, SPC. Och samtidigt kunna få ut lite packs och kanske till och med tjäna på att göra Baresis SPC. Medelhög, 1,76 lång. Det är därför de flesta inte spelar med honom, för att han är bara 1,76. Sen är han lite långsam som ni ser. Men med skuggkort så får han 79 acceleration och 84 maxfart. Vilket just nu känns som ganska lite, men för 6 månader sedan så var det helt okej för en mittback. Sen har han ju fantastiska försvarsstats här och helt okej spänst och sådär. Han kommer ju inte vinna allt i luften, men inläggen kommer ju inte i mitten. Den kommer inte centralt, utan de kommer ju på ytterbackarna varje gång. Så att Franco Baresi, han var helt okej att använda och han gjorde 20 år i Milan, inte för någon annan klubb gör någonting. Men han gjorde faktiskt ett mål i alla fall i det italienska landslaget. Får vi gratta till? Ja, ja. Anders har ju packat det här kortet till och med. Sen tycker vi ta på vänsterback. Ni fick rösta om jag ska använda Marcelo eller Puyol. De flesta utav er sa faktiskt Puyol här. Jag vet inte riktigt om 2010 var hans absoluta prime. Jag håller inte riktigt med om det. Jag tyckte Puyol var en väldigt, väldigt, väldigt överskattad spelare när han spelade faktiskt. Men 1,78 lång, medelhög, fantastiskt hjärta och fantastiskt gentleman dock. Men kanske inte riktigt den bästa fotbollsspelaren. Det tyckte jag faktiskt inte. Väldigt, väldigt bra försvarsstats som ni ser. 99 brytningar, 98 i nickposition. Fantastiska stats här som ni ser. 96 styrka, 90 spänst. Bra uthållighet också. 89 liksom, det är väldigt, väldigt, väldigt bra. För att se från mittback. Mittbackar brukar lite lägre. Han saknar lite längd som ni ser. Men fullt duglig att ha på kanten. Även om man saknar lite passningar och inläggsstats. Sen har vi han Javier Zanetti och han spelade ju i Inter, riktig ikon. Gjorde 19 år i Inter, samma där egentligen, men han gjorde även 17 år i Interns landslag. 145 landskamper, det kan inte finnas många spelare som gjort fler landskamper för något land än vad Zanetti har gjort. Hög, 1,78 lång, första weakfoot. Han har ju en svaghet, jag tror att många skulle använda det här kortet om det inte vore för att han hade 50 spänst. Skulle han ha 90 spänst, då skulle Zanetti kanske vara en av de mest använda högerbackarna på hela spelet. Så att, ja, det är väl hans spänst man är lite rädd för. Men kolla, alltså, passing stats, 95 inlägg, 94 kortpass. Bra rörlighet, väldigt bra glidtacklingar, eller tacklingar i allmänhet liksom. Så att, det här är ett kort som jag ser fram emot att använda mer. Jag har bara spelat 3 matcher hittills, jag lägger 3-0. Vi får se hur det kan gå med honom. Så där har vi Andres Iniesta, Barcelona-produkten. Hög medel, 1,71 lång. 4-star. Bra stats, han saknar mycket fysik. Som ni vet, det är Andres Iniesta. Jag hade förväntat mig att han skulle sakna mycket fysik. Och ja, han det var väl aldrig riktigt aktuellt att Andres Iniesta skulle flytta. Han kom ju faktiskt fram, framförallt under Guardiola. Han var en startspelare innan dess. Men det var under Guardiola som han verkligen blommade ut och blev den fantastiska spelaren. Han blev 99 kortpass, 99 bollkontroll, 96 dribblingar som ni ser. Det vittnar väl väldigt mycket om det. 99 anfallspositionering. Han användes under en kort tid av sin period eller karriär.
som vänsterytter i Barcelona. Vet inte riktigt varför, men det gjorde han i alla fall. Fantastisk fotbollsspelare. Det är bara hatten av för den karriär han har haft. Sen har vi faktiskt Steven Gerrard här, som är 1,83 lång högermedel. Tre start tyvärr. Ja, bra spelare. Förmodligen alldeles för klumpig för att använda. Jag har spelat 3 matcher, jag har känt att han är lite för klumpig så här sent in på spelet. Hade väl säkert varit fantastiskt att ha i början, men just nu så känns han lite klumpig om det är för med alla Team of Season-spelare och alla de här sjuka korten som vi har nu. Men han känns helt okej. Han har ju pangat in en balja från distans och 3 assist också. Så att det blir intressant vad vi kan göra med Steven Gerrard här i week. Just Steven Gerrard, han ville ju gå till Chelsea, eller allting var i princip klart. Och sen valde han inte skriva på det här kontraktet till slut, eftersom att han vill stanna i Liverpools egen utsago. Ja, hur mycket man vill tro på det, det är väl upp till vem som betraktar. Så med Marco Reus, det var ju en spelarflykt ifrån Dortmund för några år sedan när det gick så bra för dem. De hade Jürgen Klopp som tränare. Vi hade Gündogan som flydde, Lewandowski flydde, Götze försvann, Hummels försvann sen. Men Reus, han stannade kvar. Och jag tyckte så synd om att han inte fick den där Bundesliga-titeln i år. Som jag tycker faktiskt att han förtjänar. Han är inte den mest lojala spelaren. Han gick från Mönchengladbach till Dortmund. Men fantastisk fotbollsspelare. Och hatten av för att han inte gjorde den här flytten till Bayern München, som ville ha honom. Och Marco Reus hade förmodligen varit en rikare man och framförallt kanske en mer framgångsrik fotbollsspelare när det gäller titlar. Men han valde att stanna i Dortmund, vilket är hatten av. Sen har vi 3 stycken små papitos här uppe. Och vi kan väl börja med Pelé. Pelé gjorde 18 år i Santos och sen gjorde han 2 år i New York Cosmos. Kanske den bästa fotbollsspelaren genom tiderna. Inget av er som kollar på den här videon någonsin sett honom spela, så skriv inte i kommentarerna om Maradona var bättre, för ingen har sett honom spela heller. 77 mål för Brasilien, 92 matcher. Och ni ser hans målsnitt, 656 matcher och 643 mål. Jag vet att Santos gjorde mycket europeiska... Alltså, de åker runt och turnerar en del i Europa liksom, för att visa upp typ Pelé och deras lag. Och de flesta av de här målen som han gjorde var ju i träningsmatcher, men det räknas ju med här. Sen är det såklart att om du jämför Pelé med... Alltså, jag undrar om Pelé hade platsat i Allsvenskan idag. Så stor skillnad var det faktiskt, och så stor skillnad är det idag. Framförallt när det gäller fysiken. Men om Pelé hade växt upp idag, då tror jag att han hade varit bättre än så. Men om du kollar på hans rena talang och jämför det med en allsvensk fotbollsspelare idag, en allsvensk forward, så tror jag faktiskt att de är ganska lika bra. Högmedel, 1,73 lång, 4-star, weak foot, och sen har vi 5-star skill mot skönspelare på många, många sätt. Han är bra i luften till och med. Han är inte så aggressiv, men han har bra spänst. Inte så bra uthållighet, men väldigt, väldigt bra avslut med båda fötter, som sagt, 4-star, weak foot. Sen har han grymma dribblingar och passningar. Det är en riktigt, riktigt skön spelare, och det ska vara kul att få testa honom när det inte är superlay. Sen har vi Raul González Blanco, som jag använde tidigare i spelet, och han var väldigt, väldigt bra i början. Jag använde honom som cam. Jag tyckte om honom väldigt, väldigt mycket när han spelade. Han är ändå en 80 lång högmedel. Det är definitivt en spelare som jag kan se mig själv använda tidigt in i nästa spel, i för 20 även då. 4-star, bra i luften, ruggigt, ruggigt bra i luften. Inte så aggressiv, det här är typ en bättre Griezmann. Sen har man väldigt, som sagt, väldigt bra spänst, bra nickposition, väldigt, väldigt bra dribblingar. Bra passningar också med 89 kort pass. Så han har väldigt otroligt bra avslut, som ni ser. 96 i avslut. Han saknar kanske lite pace. Men med ett högkort så... Ja, jag tycker att han är fullt duglig att använda. Han blir ju lite sämre nu under slutet på spelet när de andra kommer ikapp. Men ruggigt fin spelare. Jag ser fram emot att spela ännu mer med honom i framtiden. Lionel Messi! Barca hela karriären. Han hade Chelsea på bordet. Och han... Alltså Chelsea var ju Lionel Messis drömmarsklubb förr i tiden. Och han fick kontraktserbjudande, men han valde ändå. Trots det, han sa så här: Chelsea är det lag som jag verkligen vill spela i, men jag väljer ändå att spela kvar i Barcelona för pengarna. Medel, 1,70 lång, 4-star, 99 acceleration. Sen får han 99 i maxfart. Fantastisk spelare, bästa fotbollsspelaren genom tiderna förmodligen. Kolla på de här statsen som man har. Det kommer bli jättekul att använda det här kortet. Jag vill använda det under så lång tid. Nu under våren. Men jag har inte riktigt haft tiden. Eller vad ska man säga. Det har inte funnits en bra timing. Jag har ju velat spela med ett Barcelona-lag i Weekend League. Men jag har inte valt ett Barcelona-lag i Weekend League. Men jag får väl i alla fall använda det här kortet nu. Och jag ser fram emot och se hur många mål vi kan panga in med Lionel Messi. Säg gärna vad ni tycker om det här laget. Finns det någon som ni saknar i det här laget? Vem ska vara på bänken? Del Piero? Lampard? Vem tycker ni
har förtjänat att vara en av de här mest lojala spelarna någonsin. Jag får tacka er för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att ge en like och subscribe på min kanal. För mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra då. Ciao!